komma hit och plocka lite ogräs. Här är det vanliga svick-svish blommar. Ogräs här, men det gör inget. Det bjuder vi på. Böken hittar jag ändå sen. Ska vi dra upp lite ogräs snart. Det är tufft att dra ogräs. Det är tufft, Lars. Den här dioren. Det är dior. Här är det. Blommar den. Den blommar bra här. Jag ska gnälla på nu, Lars. Ser manden här, kolla på manden. Fan, manden han trivs här, vet du. Ser du? Det är fin manden, Lars. Jag blir imponert. Jag blir imponert, Lars. Det är lite ogräsbekämpning. Gurkorna kommer och kålen kommer och dillen kommer och morötterna kommer. Jag ska försöka rycka upp lite morötter snart. Galla lite. Det går att äta de där små. Mindre. Vad tror du, Lars? Här har vi morot som får gå i blom. Det är en blommorot. Det gillar jag. Jag likar sånt, Lars. Jag har någon blommorot där borta också som jag får frön ifrån. Det är fina grejer. Jag ska väl ta upp lite mer svish här snart. Här från den här. Det ska skördas. När det skördas i blandbergen. Lars, en diskjockey, Lars, har du hört den förut, den där låten? Snedseglaren Lasse, vet du. Han seglar nog. Han har seglat i bland bergen. Och här har vi en fiender. Och jag har ingenting att mula den med. Vi tar den vi haver. Så. Det är bara mula. Bara mula på till ett annat land. Dags att bygga Noaks ark. Jag bara seglar på till ett annat land.